Hej allesammans och välkomna tillbaka till den här serien där vi testar bästsäljare från olika hemsidor. Och idag så är det ingenting mindre än Cult Beauty. Jag har Natasha Denona, Charlotte Tilbury, Huda Beauty. Jag har lite Shiseido, jag har Westman Atelier, jag har Viv, jag har massor utav roliga grejer. Cult Beauty är ursprungligen en brittisk sida, men i och med Brexit och allt jox med England eller Storbritannien, det är inga extra tullavgifter och ingenting. Det tar dock lite längre än vad det vanligtvis brukar göra. Vanligtvis brukar det komma på 2-3 dagar. Nu tar det 4-5 dagar i alla fall, arbetsdagar, för det att komma. Det kan vara värt att notera, men jag älskar Cult Beauty och det ska bli så himla roligt att testa fler av de här sakerna, eller alla de här sakerna. Och den här är jag riktigt taggad på. Det här är från Westman Atelier, som är ett riktigt nice märke. Eller jag hoppas att det är det i alla fall, jag har inte testat något än. Men låt oss börja. Så det första vi ska testa är det här. Det här är alltså Hourglass, deras Eye Primer Veil. Och jag har ingen aning, jag har aldrig sett den recension, jag visste inte att den här produkten fanns. Men den var överst på ögonkategorin. Och då tänkte jag, why not? Det är jättelänge sedan jag testade en ny ögonskuggsbas, känns det som. Så vi ska testa den här idag. Jag vet inte om den är, jag tror inte att den är färgad, för den fanns bara liksom i Veil, Primer. Så att jag tror att den är, jag vet inte, det där är nog, det där räcker nog gott och väl till båda ögonen. Så här ser den alltså ut, och det är som lilla tuben, precis som deras, oj vad mycket. Den är väldigt så här silikonig, väldigt traditionell genomskinlig primer. Ni som vet, ni vet. Jag jobbar ut den här med en pensel. Det här är från Spectrum och Katie Jane Hughes penselkit med dem. Jag älskar det här kittet, jag är så glad att jag köpte det. Det var inte billigt ska jag säga, men jag gillar det. Det här är då en typ av primer, sådana här genomskinliga, som verkligen gör att ögonskuggorna håller mycket längre. Så det ska bli spännande att se hur den här känns. Den ser jättefin ut, se till att jobba in den ordentligt på hela locket. Det är ett bra tips när det kommer till en sån här primer. Mina eksem är ganska arga på det här ögat idag, så jag tror att vi recenserar mer på det andra ögat. Så att ni bara tänker på detta. Att vi kan inte, we cannot judge it too much. Jag går över med svampen, det gör jag alltid oavsett primer. Få bort lite överflöd och se till att det verkligen är injobbat. Det känns bra och syns bra. Vi ska se hur den känns när man lägger skugga på den. Och ögonskuggan som vi ska testa idag är ifrån Natasha Denona. Och den här köpte jag i en haul för ett litet tag sedan. De här grejerna har varit hemma ganska länge hos mig. Och legat och väntat. Och sen när jag väl skulle beställa då alla de här grejerna till den här videon, då var den här på topp bäst säljande på Cult Beauty. Så då tänkte jag att då gör jag det i den här videon. Och det här är alltså en av Natasha Denonas senaste paletter, och det är deras Circo Loco palette. Och jag är riktigt taggad. Like excited. För det första så är det här typ den första riktigt färgglada paletten ifrån Natasha Denona. Oh, it is so pretty. Kolla på den, alltså I am excited alltså. Det är väldigt mycket skimmer i den här. Det är inte jättemånga matta. It's fine. Jag tror att jag vill vara i den här, som heter Magic. Jag tror jag vill testa Firework, kanske lite skimmer. We will see, men jag är så himla taggad. Låt oss kladda på locket. Jag tänker att jag helt enkelt, jag tänker att jag börjar med den här matta blå här nere. Det här är Magic, som är en en lila blå kan man väl kalla den. Vi ska se hur den blir på mitt öga. Och jag har en Zoeva 231 som är en Lux Petite Crease. Och packa på i ytterkanten. Oj vad mycket fallout. Det är ganska typiskt Natasha Denona faktiskt. Det är väldigt mjuka skuggor. Jag tycker att Natasha Denona, deras formula påminner extremt mycket om Anastasia Beverly Hills formula. Alltså de här riktigt färgglada Norvina paletterna. Och det är, jag tycker att de är väldigt lika varandra. Och inte jättestor skillnad i pris faktiskt. Gud vilken fin blå. Okej, fantastiskt. Jag tror att jag gör ett half cut crease idag. Och jag drar alltså in den här färgen hela vägen in. Än så länge ögonskuggsprimern är superlätt att jobba på. Det är en väldigt annorlunda typ av ögonskuggsbas än vad jag brukar använda. Jag brukar ha en kladdig bas som gör att allt pigment verkligen, men än så länge inga konstigheter. Nu får vi verkligen se hur den här jobbar. Natasha Denonas formula känns precis som deras vanliga formula. Superfin.
Jag fortsätter att mjuka upp de här kanterna. Jag tror jag ska ta en helt ren pensel också. Och det gör jag bara, det här är en Flare 301. Och mjukar upp de här kanterna direkt innan jag går på med en skugga till över den här blåa. Ser superfint ut. Blir det kanske lite patchy? Ja, jag tycker då att den har skippat lite grann här. Nu ska jag ju skära ut där, så jag behöver inte bry mig så mycket om det. Nej, vet du vad? Jag tror att jag mest la mindre pigment där förresten. För att det räddade till sig nu när jag började att blända. När jag lade dit lite till blått liksom. Vi får se. Jag ska återkomma om den matta, om den skippar eller inte. Men jag mjukar upp den här innan vi går in med nästa färg. Jag måste nog säga att jag tycker att den skippar lite grann. Notera att det är svårt att veta om det är just den här skuggan eller om det är ögonskuggsprimern. Men här ser ni att det är som ett bälte. Men där skuggan inte riktigt har fastnat lika pigmenterat som resten. Jag ska skära ut ett half-cut crease ändå. Det hade jag redan gjort en plan, så det kommer inte synas. Men det kan ju vara värt att notera. Trots att det är mer eksem på det här ögat, så skippar det mer här. Det var min platta som stängde av sig för övrigt. Upsi, jag hade glömt att stänga av den. Okej, så den här ögat skippar ingenting alls, trots att det här är eksemögat. Så jag vet inte, kan vara handhavande fel antar jag. Men jag tycker fortfarande som sagt att den har skippat lite grann här. Men vi ska se hur det känns i slutet. Nu ska jag ta en helt ren pensel och sen så ska vi blända ut den här. Och det gör jag, tänkte jag, med den här turkosa. Det här är Fan Tomime. Den ser ut att vara lite satin i finishen. Så kanske inte helt matt, men det gör inte vi någonting. Den kan vara helt matt, men lite svårt att avgöra precis nu. Så jag tar en helt ren pensel och bländar kanten. Kolla så fint, vilken dröm. Ja, jag tycker nog att den här är lite mer satinig i finishen än den mörka matta. Det kan också vara så bara att den här färgen är sån. Men den känns inte riktigt lika matt liksom. Men gud vad pigmenterad ändå. Jag trodde nog ändå att en så här ljusblå skulle vara något fjantigare, men kolla ordentligt alltså. Den är ordentligt pigmenterad. Superfin verkligen. Jag blandar uppåt innan jag går ner för mycket på det mörka och bländar ihop dem. Så att jag inte drar upp det mörka hela vägen, utan jag jobbar här uppe först där det ska vara mjukast. Och sen jobbar jag mig själv neråt istället. Okej, jag måste säga att jag gillar formeln på den här ljusare blåa bättre. Den är nästan lite krämig, eller den är väldigt fuktig i konsistensen. Det är inte en kräm, eller så vitt jag vet så är det inte en kräm. Det står ingenting om det i alla fall. Men den är super fin på alla sätt och vis. Och de här bländar ju bara som en absolut dröm ihop. Verkligen. Jag kommer givetvis att rensa upp under ögat sen, men jag gör det när jag är färdig så att ni får ett hum om hur mycket fallout det blir. Notera att jag inte är försiktig, för att jag har ju inte gjort min bas än. Nu tar jag bara en ögonskuggsbas, den här ligger närmast, det är Anastasias, för att skära ut mitt halva cut crease då. För att jag kan inte göra det med en genomskinlig primer, för då kommer det bli för mycket blått kvar. Trots att jag vet att Anastasias, eller nej förlåt, att Natasha Denonas skimmer är otroligt pigmenterade, så jobbar jag ändå med en pigmenterad ögonskuggsbas för att göra själva cut crease-delen. Och när jag har skärt ut cut creaset, då tar jag den första blåa penseln med den mörkblåa skuggan och bara försiktigt sota lite här för att det ska bli lite mjukare övergång för skuggorna i ytterkant, så att det inte känns som att det blir en hård kant. Så, och helt enkelt blandar ut. Det behöver inte vara perfekt, bara lite mjukare än det var tidigare. Och sen ska vi äntligen gå in med skimrarna! Jag undrar vilka skimmer jag ska ta. Jag är lite sugen på den här jätteblå här. Jag är lite sugen på den silvriga, men också den här turkosa. Jag tror kanske att jag börjar med den här i alla fall, som heter Electric. Super blå. Väldigt krämig direkt kan jag säga. Kommer upp massa produkt. Kolla. Här snackar vi krämiga skimmer alltså. Natasha Denonas skimmerskuggor är sjuka. Det här är deras fantastiska formula som de brukar ha. Och det gör mig ju glad såklart. Och ser också till att blända ytterkanten här, men att det blir skarpt uppåt. Ja,
Så himla fin. Många skimmer blir ju ännu finare med fingret. Men alltså Natasha Denonas skimmer blir superfina oavsett vilket verktyg alltså. Skumapplikator, fingret, pensel. I love it. Jag tror faktiskt att jag gör så här. Nu går jag in med den här som heter Green. Oj, förlåt. Den är lite gröna nästan. Och sen toppar vi med Snow Cone som är den här turkosa skimret längst in. Det tror jag på. Jag vill ha något lite annat som poppar mitt på det här cut-creaset. Kolla. Yeah. Kolla. Och så det turkosa längst in, vet ni. Kolla så fint. Och så längst in nu då så kör vi Snow Cone. Kolla Snow Cone. Holy shit, vad fin. Okej, det där är det sjukaste jag sett i mitt liv. Har ni sett de här skimren eller? Men alltså alla Natasha Denonas skimmer är så här. Det ser ju helt galet ut. Det ser ju helt vansinnigt ut. Idag när jag spelar in den här så ska jag till Liseberg med min vän Angelica. Hon kommer hit hela helgen. Och vi ska Liseberg, spa, äta gott, shoppa hela helgen. Och det ska bli så roligt. Och det här är the perfect look. Hon kommer hitta mig överallt på Liseberg. Oh, helt fantastiskt fin palett. Alltså den är verkligen, nu har det ramlat ur lite grann. Jag ska bara blotta av det här lite blott. Jag hade grävt lite djupt. Superfina skimmer. Jag är inte ett dugg chockad. 0% chockad. Så himla fin. I absolutely love it. Jag har ett par fransar som jag tänker att jag kan sätta på och sen ska jag gå ta bort allt som har ramlat ner och tvätta mina händer och sånt. Men det här är alltså från Huda Beauty, som man kan göra den här Remda Eyes. Och det här är den som var allra högst också på ögon. Det här är deras Scarlet nummer 8. Och de här är, they are dramatic, alltså de är enorma. De kanske inte ser enorma ut, men de är enorma alltså. Så, ja. Jag gillar inte att ta på mig fransar på kameran, för att jag ser inte, jag sitter så här. Så att jag tar på mig de här och så ska ni få se hur de ser ut. Så, jag satte på dem, de var faktiskt riktigt enkla att sätta på. Jag klippte bort den klustret längst ut för att jag har inte långa liksom, ögon nog. Viktigt att alltid trimma efter din egen längd. Men jättefina, alltså verkligen, om jag gör så här. Så ser man dem mer, men de är väldigt raka och nu har jag ändå, jag tog ändå en locktång, kan jag säga, en ögonfransböjare och försökte böja upp dem lite. Men de blir kanske lite mjukare och mer följsamma med tiden. Jätteenkla att applicera dock, jag tänkte när jag tog ut dem att de här är stenhårda. De kommer vara så svåra att sätta dit på ögat, det var de inte alls, de var jättelätta att sätta dit. Så det gillar jag verkligen. De här kommer jag säkerligen använda en hel del mer. Jättefina. Det är ju väldigt många som tycker om Huda Beautys fransar, så jag förstår ändå det. Nu ska vi testa Brow Cheat Micro Precision ifrån Charlotte Tilbury. Och jag valde den här i medium brown för att jag har ju inte längre svart hår. Jag är glad att jag inte beställde det här innan jag var svart hår eftersom det inte är så billiga grejer. Sjukt lyxig liten penna ifrån Charlotte Tilbury. Och om ni hänger med mig mycket så gillar jag ganska buskiga bryn. Och jag kommer lägga i lite bryn gelé efteråt. Det fanns ingen ny på Cult Beauty som var någonting i toppen utan jag hade testat alla. Så jag tog bara en penna, men alltså den här är så smal. Den är lite trekantig, jag vet inte om ni kommer se, men den är lite trekantig och så himla smal. Så att det blir nog perfekt för ändamålet. Det som jag tycker om att göra, och jag tjatar om det hela tiden. Färgen är perfekt, yes. Alltså den här var inte billig, men så himla bra betyg. Så jag brukar fylla i framförallt övre delen utav brynet, där det är lite, inte så rakt. Och sen i min lilla arch. Det är typ det. Ibland har jag överplockat dem lite här framme, men det har jag inte gjort nu, jag har inte plockat dem skit länge. Så jag fyller i då som sagt archen och övre delen utav brynet. Och så givetvis om jag har något litet hål, men alltså redan, kolla! Vilken skillnad, eller jag ser i alla fall verkligen en skillnad. Som ändå sminkar mina bryn varje dag. Vanligtvis, alltså gud det är så varmt här inne, jag vet inte hur sminket ska hålla fast på plats idag. Det blir verkligen ett test. Den här pennan är verkligen fantastisk färg mot mina naturliga färgade bryn, eller alltså min naturliga färg i brynen. Det här är nog en av de bästa färgmatcherna jag någonsin har haft.
och super super fina, väldigt naturlig, väldigt mjuk. Den här I really liked. Det finns inte så jättemycket mer man kan säga om en brynpenna. Jag kommer lägga i lite genomskinlig gelé sen bara, men jag gör det senare och låter dem sitta där de ska. Superfin färg, superfina bryn. Toppenbetyg. Jag vet inte vad mer jag ska säga om en brynprodukt. Nu ska vi vidare till ansiktet. Och här finns det grejer som jag är taggad på. För det första, jag har gjort min hudvård som den är, men jag har inte ännu lagt SPF. För idag ska vi testa den här. Den här var överst på primer slash bas. Och det här är Glow Screen ifrån Supergoop. Och om ni har hängt någon period längre hos min kanal så vet ni att jag älskar Supergoops vanliga ansyn sunscreen. Det är en av mina absoluta favorit, vad heter det? Solskydd. Och den här vet jag att Tetsi Petsi Lindgren älskar. Det är en jättelystergivande. Och den här har helt galet fin lyster tydligen. Med extremt bra priming grejer. Alltså att den ska hålla fantastiskt fint då hela dagen under smink. Så det är det vi ska testa idag. Och jag hoppas att den är lika lystrig som man ska. Eftersom det här är ett solskydd så ser jag till att ta en tillräckligt stor mängd. Att det faktiskt ger det fullvärdiga skyddet. Alltså skyddet. Det är för preferens för ansiktet, inte nacken. Så är det två stycken längder på fingrarna. Jag tror att det där är ungefär lagom. Jag kommer dra ner lite på halsen för att få matchande. Men jag kommer sen lägga solskydd på resten. Oj, vad mycket lyster den här kommer ge. Men det är väldigt viktigt att ni använder, om ni använder den här som solskydd och inte som en primer, att ni använder rätt mängd. Gud, kolla lystern. Jag som sagt älskar ju konsistensen, den känns ju verkligen som ansyn sunscreen. Verkligen. Jag kommer fylla på solskydd ganska mycket då också, så då räckte, då räcker SPF 30 eftersom vi ska vara ute hela eftermiddagen. Så 30 räcker gott och väl för mig då, under sminket så här. Men ju kolla lysten. Den har en liten liten tint i sig som gör att jag är lite lite... Det är lite lite mörkare än vad jag är. Om ni tittade, jag inte har smörkt liksom. Men med det sagt så gör det ingenting, för jag ska ändå ha foundation över. Jag hoppas att den foundationen är rätt färg nu. Jag ska ju både vlogga hela eftermiddagen och, eller hela helgen, och hänga med Angelica. Så jag hoppas att den blir bra. Jag ska jobba in den här ordentligt, låta den funka in, och sen ska vi se hur den ser ut. Helt magnifikt solskydd. Alltså den har sjunkit in så himla fint. Känns inte tungt, ingenting. Men jag visste ju som sagt att jag älskade Supergoops vanliga solskydd, så det känns bra. Man får extremt mycket glow. Jag hade inte haft den här utan foundation över, för att då tror jag att man kommer använda mindre, för att inte se riktigt lika liksom glittrig ut, och då inte använda tillräckligt mycket skydd. Dock är den jättefin. Jag hade kunnat tänka mig att ta vanligt solskydd och sen den här lite över, bara för att få en galet fin lyster. Krämprodukterna som vi ska använda idag i täckningsgrej är ifrån den här linjen. Det här är Shiseido, som är ett japanskt märke, finns i Sverige, en av världens största märken. Det är deras Synchro Skin Self Refreshing Cushion Compact och deras Self Refreshing Concealer. Den här finns också i en vanlig foundation, men det var den här som var högst. Så det här är alltså en cushion foundation. Jag har inte så mycket som öppnat den, den kommer så här med en liten... Oj, nu slängde jag ut något. Med själva... so nice. Det här är själva kompakten som den här då ska klickas in i. Och jag valde den här i färgen 210 Birch. Och det här är ett litet tag sedan. Jag har varit ute i solen, men inte jättemycket. So fancy. Kommer en liten sån här applikationssvamp. Jag tänker att man bara... Det här är också så typiskt mig då. Jag kan inte läsa instruktioner, hörni. Det har inte jag tid för. Och det blir ändå aldrig bra. Jag bara ser här om den går i med våld. Och den här kan man då givetvis köpa bara refillen till sen. Man behöver inte köpa hela kompakten nästa gång. Kan du hoppa i eller? Lägg av! Ploppa i då! Så! Nej! Det är bara ena som ploppar i. Ha! Våld! Okej, och sen här i är det då en liten flörp. Oh, det ser ut som att färgen skulle kunna matcha mig. Det finns två alternativ att göra det här. Allt det här är ju skräp sen då. Det stod kanske någon instruktion här och så, men som sagt, jag jobbar inte så. Blup! Antingen, som är den rekommenderade då, är att man ska ta den här. Blup, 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 blup. Men jag gillar att gå direkt med beautyblender. Blup, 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 blup.
Det gör man som man vill. Jag tänker att jag kan testa den här lilla applikatorn först. Det är så de flesta cushion foundations rekommenderas att använda. Jag hoppas att den här färgen är okej nu. Ja! Så, ja, cushion foundation är vanligtvis en lite lättare foundation. Väldigt ren koreansk, eller jag vet inte om Korea var allra först, men det är de med det mesta som blir väldigt inne. Det är en lite lättare foundation oftast med solskydd, oftast med, jag vet faktiskt inte om den här har det i sig. Men det, ja, det kan bara tiden utlösa. I SPF och sånt i foundation etc. är ju inte tillräckligt, det som vi pratade med solskyddet innan, att man måste ha rätt mängd. Alltså den här färgen är pretty much spot on, och den här applicerar jättefint med den här lilla svampen. Alltså den är ju designad för det. Men jag tycker ändå att det går smidigare med en liten svamp, så jag gör det. Det är liksom lite vanmansmakt också. Se till att inte ta alldeles för mycket, det där kändes som lite för mycket, men ja, jag gillar ju ändå fulltäckning, så it's fine. Det ser ut som att den har en hög medium täckning. Och det här är ju inte en BB eller CC cream, utan det här är ju en full blown cushion compact foundation. Så att det är ju verkligen, ja, satan så nice på huden. Den ser jättefin ut. Färgen är som sagt spot on på mig just nu. Notera att jag hade otroligt mycket lyster ifrån glow screenen, men jag har en sjukt fin finish på huden. Den känns inte. Jag har täckt allting som en människa behöver täcka. Jag har inte täckt under ögonen för att jag vill ändå att vi testar concealern ordentligt, men den är vansinnigt fin. Jag tänker att ni ska få en check-in på hur basen ser ut, men jag lägger på concealern först, så kan ni få se, speciellt eftersom de hör ihop, eller vad man ska säga. Älskar för att den här blå ögonskuggan. Basen ser magnifik ut. Jag förstår verkligen varför den här är i topp. Vi ska prata mer om den när vi zoomar in, men vi går vidare till concealern först då. Det här är alltså Synchro Skin Self Refreshing Concealer, och den här valde jag i Fair, och jag är lite rädd att den här ska bli väldigt ljus nu då. Gud, vilken snygg förpackning. Shiseido kan verkligen det här med snygga förpackningar. Oh, it's like a little rounded wand. Ja, den är väldigt ljus, så jag tar inte jättemycket. Jag behöver inte heller jättemycket täckning. Och så lägger jag bara jättelite även här i min T-zon. Den här läste jag. Den här har fått helt vansinnigt fint betyg. Och då menar jag, oj vad lätt. Så nu får den bläddra. Kolla här nu i pannan. Borta typ. Oh my god. Den här hade fått helt vansinnigt fint betyg, och jag förstår verkligen. Bara vid första applikation, eller vid första dutt liksom. Nu ska jag se till att inte få något blått på den här, så att jag bländar ner blått. Super super beautiful. När man använder en cushion foundation, så det är många som applicerar concealern och sen duttar ut med själva den här, förstår ni, dutt dutt, för att det ska bli som en jämn finish. Det kan man göra. Jag har sett otroligt många, jag följer en hel del koreanska kvinnor här på YouTube. Jag förstår inte ens vad de säger, men jag brukar titta på dem ändå, för de är så duktiga. Hantverket är helt fantastiskt i alla fall, hur de gör hud och så. Och wow. Superfint, täckt allting, I really like it. Jag ska zooma in er så ni får se. Och som vanligt när jag zoomar in så sänker man ju också ljusstyrkan, så att ni faktiskt ser min hud. Det här är så likt min hud ni kan få i en sån här typ av lampa. Som ni ser har den en jättefin lyster. Den känns inte på huden överhuvudtaget. Jag är väldigt torr under näsa och mun just nu. Där tycker jag själv, alltså jag tänker i mitt huvud själv att den får lite av ett free pass, men den ser superfin ut. Den ser superfin ut under ögonen. Jag har dock inte satt den än, så det är ju hela grejen. Jag tycker dock att den är lite ljus, men det kommer att bli jättebra. Jag är solbränd nu. Det här är det brunaste jag typ blir. Men det kommer nog att bli bra, speciellt när jag sätter det då och lägger ögonskuggan, och det är klart. Det sitter jättefint, så vitt jag kan se, vi ska se här, jag ska titta samtidigt, så ser jag ingenting. Här har det kanske lagt sig lite grann, men jag undrar om det inte snarare är solskyddet. Det ser ut som att det är lite en annan färg där, eller så är jag väldigt torr där, ser jag nu. Så
Så det kanske har lagt sig lite faktiskt i min torr. Förlåt, fokusen. Här har det nog lagt sig lite grann i min torrfläck. Det syns inte på normalt håll, eller vad man ska säga. Men det syns faktiskt nu när jag tittar riktigt nära. Vi ska se hur den beter sig när vi har satt den med puder och så. Men det ser väldigt fint ut. Faktiskt, det måste jag säga. Fantastiskt vacker bas. Och jag menar som sagt, lysten är ju unbelievable. Det måste jag verkligen säga. Så himla fin. Wow. Och jo, med det sagt så har jag givetvis ett puder som vi ska sätta lite grann med. Men jag har rouge och highlighter i flytande form. Och jag tänker att vi börjar med rougen. Det här är Natasha Denonas senaste släpp. Och det är deras Liquid Blush Serum. Och jag har den i två färger. En som jag beställde till den här videon och en som jag fått i PR. Jag vet inte vilken det var jag beställde, vilken det var jag fick. Men jag tror att jag vill använda den här som är lite mer färgglad. Jag kanske blandar dem lite. Men jag hoppas att de här fina här ser så fin ut. Ooh. Jag lägger här. Jag vet inte hur mycket man ska ta. Nu kanske jag är så där dum igen. Som jag var i Rare Beauty. Kolla vad fort. Okej, jag var inte så dum. Det här är ett serum alltså. Och jävlar vad sheer färg. Okej, jag behövde inte vara rädd för the pigmentation. Men jävlar vad fint den mupplade in i huden. Kolla. Oj, jag älskar den här färgen. Formulan är så himla lättjobbad. Kolla bara. Den bara ser slurp. Och den här färgen är så fräsch på mig. Vill ni... Jag kan swatcha dem bredvid varandra om ni vill se. Alltså swatchat. Här har jag tagit liksom relativt mycket färg. Det här är alltså den då som jag har på ansiktet. Och så det här är den andra färgen som heter tan. Jag är ganska säker på att det var den här jag beställde. Oh. En varm brun-ish rouge. Super fin färg verkligen. Men kolla bara mina kinder. Alltså det här bländade så fint. Alltså herregud. Alltså hade jag... inte gjort den här videon nu. Den här var så fräsch på mig att jag hade typ inte behövt massa solpuder och sånt. Jag hade kunnat gå ut så här, jag har en schysst lyster i huden så jag behöver ingen highlighter och jag har den här skulpterade tillräckligt eller vad man ska säga. Alltså att man fick lite liv i ansiktet. Så jag hade typ klarat mig utan något typ av solpuder, ingenting. Jag blandar ut de här grejerna i svampen så jag slipper ha swatches. Men alltså wow. Shit vad fin. Men med det sagt, det här måste vara det bästa hittills i videon. Det har ju inte varit någonting direkt som har varit dåligt än, eller har det? Nej. Allting, ja det är ögonskuggsprimer som jag är lite så här iffy, men det är mer för att jag är, jag gillar en färgad ögonskuggsprimer liksom. Men den är jättefin, allting har varit bra, men jag tror att de här och foundationen är det bästa hittills. Och allt annat, skitsamma. Nu i alla fall, det här är jag så löjligt taggad på. Alla i hela världen känns det som pratar om Westman Atelier. Och när jag spelar in den här så har vi handlat, men jag har inte spelat in den. Jag har köpt några stick ifrån Westman Atelier på Kao Parfumeri också. Men ja, det kommer en video om det. Men nu idag, jag har inte öppnat den här, den är så fin. Det här är i en liten skinnpouch som jag absolut inte kommer ha kvar. Kanske till en början, så är det deras Superloaded Tinted Highlight. Nu vet jag, nu vet jag hur den här ser ut lite mer i verkligheten. Eftersom jag varit på Kao Parfumeri och då var den här uppe. Men den här är så tung, så lyxig. Och det borde den vara för den är dyr. Men alltså den är så fin. Och det här är då en kräm för er som inte vet vad detta eller bekväm med detta. Eller vad heter det? Bekväm heter det inte, utan... bekant, det går bra nu. Och det här är alltså färgen Poe the Rose. Nu önskar jag att jag hade köpt den som var mer brun-ish, för att jag tittade på den i butik. Men en annan gång. Nu tar jag lite här på min svamp. Okej. Jag tar mer på min svamp. Kolla den här highlighten. Jag visste det. Kolla skillnad på sidorna. Jag visste att jag skulle tycka om den här, men gud, det här är ju en typ av highlight som bara är helt fantastisk, mjuk och magisk. Kolla kinden, lite på snoken. Den ser väldigt rosa ut så här, men det tycker inte jag att den är på ansiktet. Om ni ser här där jag la den på hakan nu, så ger den mest en otroligt fin glöd i huden. Inte, åh gud, mina kinder just nu. Holy smokes. Yes.
Jag är så taggad nu på sticksen ifrån Westman Atelier. Men alltså den här var så himla fin. Om ni vill se den swatchad så kan jag givetvis göra det också. Men som sagt, det är inte en kräm och puderhybrid, utan det är en kräm. Så här ser den ut bara på handen. Och kolla, så ni ser att den har som en jättefin skift. Den är rosa, men den är absolut inte liksom ett rouge, utan det är en highlighter slash en topper. Men kolla bara mina kinder. Holy smokes. Jag ska stoppa tillbaka den i den här lilla fina pungen så länge. Men sånt här brukar jag aldrig lyckas hålla kvar. Men den här var jättefin, kolla. Oh my god, alltså min hud just nu är looking fierce. Yes it is. Pudret som jag ska sätta mig heter Cloud Set och är från märket Kosas Baked Setting och Smoothing Powder. Och det här är i färgen Airy Sheer Porcelain. Så den här ska vara lite färgad men inte superpigmenterad. Jag har aldrig testat någonting ifrån märket Kosas. Jag tror aldrig jag ens har tänkt, men jag tror att det är ett amerikanskt märke. Och kolla den här. Jag googlade den här efter att jag hade beställt den då. För att jag låter inte mina åsikter bestämma vilka bästsäljare jag testar, utan jag försöker vara ärlig med mig själv och ta det som är bästsäljande som inte jag har testat. Och det här är som en bakad formula som känns så jävlans mjuk. Och den har lite av en lystrig finish, inget typ av glitter skimmer, utan lite som finishing powderna ifrån Hourglass, tänker jag i mitt huvud. Först börjar jag med att ta en ren sida på beautyblendern och sätter, eller vet du det, blandar ut det lilla som har lagt under ögonen. Det hade lagt sig otroligt lite. Och det är ett bra betyg. Sen tar jag, det här är faktiskt en highlight pensel, men den är helt ren ifrån, och så tar jag den här Kosas puder och sätter under ögat. Den är fin, och så går jag längs med näsan. Jag går inte på highlighterområdet, men under hela här ögat. Oj, kan jag bara ta den. Lägger sig otroligt fint, det kan jag se direkt. Otroligt lätt också. Verkar inte lyfta concealern trots att jag går med en pensel. Slår bort lite överflöd. Sen ska jag pudra min näsa lite. Jag vet att det ska regna idag och vi ska ju vara ute större delen av dagen. Och jag har just nu otroligt mycket lyster. Så jag ska pudra lite mer än vanligt. Det här området som jag pratade om här, som har lagt sig lite grann här, det är nog för att jag är väldigt torr. Jag tittade ännu närmare nyss. Men jag sätter lite här för att det inte ska börja luckra upp sig när vi är iväg. Och sen sätter jag lite här runt munnen. Bara lite grann för att det inte ska bli något kaos under dagen. Superfint puder. Otroligt, jag vet inte hur jag ska förklara det. Det är otroligt mjukt och färgen var jättefin på mig, satt allting jättebra. Det ska bli jättespännande att se hur den här basen håller upp idag. Och som sagt, vill ni se hur den här håller upp under dagen så kan ni ju titta på vloggen. Den är säkert uppe innan den här videon, skulle jag gissa. Inte helt säkert, vi får se. Men det är i alla fall vloggen, en helgvlogg här i Göteborg. Så den kan ni kika på. Den har jag som sagt inte börjat spela in än, utan den ska jag börja med efter den här videon. Nu ska vi hoppa över till bronzer, och det här är nog det som jag är, en av de saker som jag är mest taggad på. Det här är från märket Vive, och det här är deras Modern Bronzer i Light. Och det här är en duo bronzer, och märket Vive är exklusivt till Cult Beauty. Och det är Genevieve som är en youtuber, hennes egna märke. Så, och jag tror typ att Cult Beauty äger en liten del eller någonting. Hon har gjort extremt mycket samarbeten med Cult Beauty tidigare och gör fortfarande. Alltså, den här är, det är så löjligt vackert så det finns inte. Den är väldigt Genevieve. Jag tycker om henne otroligt mycket. Det har bara inte blivit att jag har testat det här än. Det här märket. Skulle ni vilja att jag gör ett fullt ansikte med Viv, så skulle jag jättegärna göra det. Men den här ser jättefin ut. Du har en lite kallare och en lite varmare. Och jag kommer nog bara att swirl it together. Så låt oss testa den här. Det här är alltså en av mina absoluta favoritpenslar of all time. Det är Smashbox Sheer Powder. Och jag kommer blanda ihop de här två, båda två, över hela penseln. Ganska pudriga, inte jättefarligt. Kom ihåg nu att jag inte har en satt bas och i pannan är jag svettig. Så vi får ge den lite benefit of the doubt med en gudfärgen. Holy. Lite på snoken. Okej. Jag vet redan att det här är bra. Jag kan säga det redan nu. Jag är otroligt svettig i pannan. Jag har försökt att blotta av det lite, så att det inte ska synas på video, men det kommer att se lite fläckigt ut här uppe.
Försök att titta här på kinden istället. Superfin. Men nu kommer det att bli fläckigt där uppe, hur mycket jag tyvärr än försöker. Men wow, jättefin färg. Som sagt så fäster det lite ojämnt, men vi ska lösa det med det svamp. Så när jag liksom har lagt den på plats så går jag över med svampen. Då brukar det liksom rätta till sig lite grann. Och se till att få upp det i hårfästet lite. Så att det inte blir som en hård kant, men alltså det blir fläckigt så. Jag är ju så jävla varm, och hur mycket än, som sagt ni hör ju fläkten, men hur mycket jag än håller på så måste jag ha den igång. Och då svettas jag ändå som en liten gris så här års. Men som sagt, kollar ni härifrån och neråt så ser den riktigt fin ut, och den ser okej ut i pannan nu, men som sagt, it's not the bronzers fel, det är att jag är blöt och det går inte. Men jättefin färg, jag skulle jättegärna testa mer ifrån Viv, så skulle ni vilja se det så let me know. Hon är ju otroligt talangfull, Genevieve. Superfin verkligen. Oh, I'm so excited, och min basis nu ser magnifik ut, om jag får säga det själv. Den är verkligen så himla fin. Alltså det är så varmt här inne att lockarna lägger sig, för jag är svettig i hårbotten. Det går så jävla bra nu, hörni. Men nu ska vi fortsätta med läpparna, och jag har två stycken läppprodukter. Det första är ifrån Huda Beauty igen, och det här är deras Power Bullet Matte Lipstick. Och jag har inte testat en enda läppprodukt, tror jag, ifrån, jo kanske ett liquid lipstick ifrån Huda Beauty. Och jag är riktigt taggad på den här. Det var jättesvårt att välja färg, för att jag har aldrig tittat på de här i verkligheten vad jag minns. Men alltså förpackningen, kan vi snälla prata om förpackningen. Den är ju helt vansinnigt fin. Det här är alltså Huda Beautys matte lipstick i Interview. Och kolla, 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 kolla. Den ser helt sjuk ut och väldigt sharp. Låt oss applicera den. Vilken fin färg! Sa jag vilken färg det var? Det är alltså färgen Interview. Och kolla vad pigmenterad, holy shit. Okej, det här är en av de finaste matta läppstiften som jag kanske någonsin har testat. Jag tar en pensel och ser till att kanten är som jag vill ha den. När man tar på ett matt läppstift, då brukar man känna, åh, mina läppar kommer dö i den här. Det kommer nog inte mina läppar i den här. Jag köpte ett läppglans för att jag visste att det skulle vara så här, men den här var så överdrivet på första plats och hade så sjukt många, vad heter det, betyg. Så att det här var, wow, vad fint. Den här är så fin. Jag ska slänga ner den i min handväska direkt idag, men jag har någonting att toppa den med, och det här är Charlotte Tilbury's Jewel Lips. Och det är ett dazzling lipgloss, och jag har den i Champagne Diamonds. Och det låter ju, åh, kolla, fabulous. Så låt oss lägga på lite gloss på det här, hörni. Allt blir bättre med ett gloss. Jag kommer slåss för det. Och om ni följer mig sedan länge, så trodde jag inte att jag skulle yttra dessa ord. Jag har varit en stark gloss, antigloss. Men alltså jävlar. Okej, de här två ihop. Oh, I love them. Oj, oj, oj. Superfina, känns jättebra. Kan inte recensera dem så mycket mer än att glosset känns rikligt. Man känner glitterkornen lite grann. Ser ut att sitta bra. Läppstiftet också. I really like it. Vi avslutar med lite Charlotte Tilbury Setting Spray. Och det här är Airbrush Flawless Setting Spray. Och om ni tittar på min adventskalendrar 2020, så vet ni att jag öppnade Charlotte Tilburys adventskalender, och den här kom i och den var sönder. Så jag har inte testat den. Så vi ska testa den. Och jag köpte den stora storleken, för att alla säger att den här är så bra. Så det här är alltså Airbrush Flawless Setting Spray. Party all day, stay all night. Nej, tvärtom. Party all night, stay all day. Mm, den luktar helt fantastisk. Mm. Älskade misten. Otroligt fin mist så här. Jag låter det torka helt, sen ska jag lägga lite blått under mina ögon, och sen ska vi prata om alla grejer. Så när jag testar bästsäljare så här, så är absolut inte alltid allt bra, men den här gången så är jag otroligt, otroligt positiv. Jag tror inte det är någonting som jag inte rekommenderar. Alla de här grejerna är jättefina, min bas ser fantastisk ut, läppen känns så himla bra.
Allting ser och känns jättebra. Förutom den här värmen då, som jag svettas ihjäl av. Men det är ju inte sminkets fel. Så jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bara att prenumerera om ni inte redan gör det. Vilken av de här grejerna är eran favorit? Det enda som jag är lite skeptisk mot förresten, det är ögonskuggsprimer. Men jag återkommer om det. Jag brukar prata om sånt mycket, mycket mer på min Instagram. Så glöm inte bort att följa mig där. Vilken tycker ni att vi ska köra bästsäljare på härnäst? Lämna det också i en kommentar så att jag ser det. Och tumma upp varandras kommentarer också för den delen. Tack för att ni tittade. Som sagt, ha en jättebra dag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!